Så det här är blocknyckeln. Och här har vi måtten, så vi har 10 cm, 12 mm. Så har vi en kraft P som trycker. Så vi ritar ut i friläger. Så det är väldigt viktigt. Frilägg. Och då kan man gärna säga var det man frilägger. Och vi säger att vi frilägger blocknyckeln. Så när vi gör det så måste vi rita ut bara kraften som är på blocknyckeln. Och det kan vara hjälpsamt att rita ut muttern separat. Frilägg den separat. Så man kan göra bägge lite samtidigt. Det vill säga man kan säga att om kraften här är så. Så ser vi att då måste kraften här vara motriktad. Så att då måste den här kraften där vara så. Och den måste vara ner. En viktig fråga nu här är, skulle det kunna vara någon kraft i sidled? Ja, vore det en sån här kraft så måste den balanseras av någon kraft här. Men vi kommer att se att vi behöver inte ansätta de här, vi kan lösa problemet ändå. Så tänk gärna sen på den här frågan, men just nu så säger vi, prova med de här två vertikala krafterna. Sen är inte, i jämviktsvideon har jag inte ritat skalenligt, så att vi vet inte a priori hur långa de här pilarna ska vara. Utan tanken är att det ska komma ut från ekvationerna. Så det här är nu en komplett friläggning av blocknyckeln där vi försummar massan. Varför kan vi försumma massan? Jo, vi tittar på vad är den här kraften i belopp. Ja, den var given i uppgiften. Den var 150 newton. Så det motsvarar lite ungefär 15 kilo. Så länge blocknyckeln väger betydligt mindre än det så är det ingen problem att försumma det. Och då ser vi att vi har redan gjort geometrin för den här figuren i förkunskapsvideon när vi gick igenom lite geometri. Det gjorde då var att säga att vinkeln här var given till 60 grader. Den här triangeln har alla sidor lika och den här vinkeln blir också 60 grader. Och då ritar vi den här triangeln. Det finns förstås många sätt att göra på, men ett sätt att göra riktigt. Den här triangeln, vi vet att höjden var H lika med 12 mm. Och då vet vi att nu att den här vinkeln är 60, eftersom alla var 60. Och då får vi ut att A är lika med H genom tan 60. Och var du inte med på den här geometrin så gå tillbaka till förkunskapsvideon. Och notera att vi har inte frilagt klart, vi har inte ritat ut alla krafterna här. För att de här krafterna kommer för första inte vara lika stora. För att det här måste balansera här borta. Och för andra så måste de utöva ett moment. Så det måste vara ett moment från upphängningen på, som balanserar det här som går så. Så måste det vara ett moment åt andra hållet. Från upphängningen. Huruvida det kommer med en ytterligare kraft är vi inte säkra på. Men det kommer inte vara en horisontell kraft så länge vi inte har ansatt någon här. Men det skulle kunna vara en kraft som har att göra med att de här inte kommer vara riktigt lika stora. Så vi kan sätta ut en kraft här åt något håll. Men vi kommer inte att behöva veta den här kraften från upphängningen på muttern för att lösa problemet. Så vi först då inser att momentet från blocknyckeln på muttern är det som orsakas av motkrafterna till de här två. Men räknar vi ut de här två så har vi beloppet. Så vi gör all friläggningen, det här är bara en sidodiskussion. Så vi kan få ut allt vi behöver veta från att bara diskutera blocknyckeln. Så här är, vi tar summan av momenten kring punkten O. Alltså det här är punkten O. De ska vara lika med 0. Och då får vi att det här är något moment som de här krafterna utövar. Så om vi väljer plus ditåt så drar de här åt andra hållet. Så vi kan kalla det momentet M. Det är alltså momentet som de här två krafterna utövar tillsammans. Och den här kraften hade en hävarm D som var vinkelrätt avstånd härifrån till hit. Vi kallar det D. 10 cm. Och det här ska balansera. Så då får vi att M är, det här ger att M lika med D gånger P, eller P gånger D.
Och får man ihop det till 15 Newtonmeter. Så det här är bara för att poängtera att det spelar inte så stor roll vad detaljerna här är, för det är ju här man trycker. Och då är det här som kommer ge momentet. Så det här ska ingen ha tvivel på. Hade du frågat det här i gymnasiet skulle du ha svarat att det ska bli hävarmen gånger kraften. Och så blir det här. Så det jag pratar här om nu är bara ytterligare utöver det. Men det kommer nu att hjälpa oss i deluppgift B. För då kan vi också säga vad är momentet i B. Ja, vi väljer alltså den här punkten nu och tar moment kring. Eller för att vara mer noggrann, vi väljer den här punkten på blocknyckeln som berör den här punkten. Så det här är alltså punkten B. Och då ser vi att den här kraften P har nu en hävarm D plus avståndet i horisontal led här. Så det är alltså D plus A genom 2. Därför att vi ska ha halva vägen. Och minus därför att FA drar så där. Och vi har valt, vi väljer en plus hitåt, skriver vi tydligt. Så har vi FA i ett negativt kraftmoment. Och det här är då en ytterligare ekvation. Och vi vet att det räcker. Man kan en alternativ formulering av jämviktsekvationen är att ha två moment och en kraftekvation. Så vi kan nu bara, det borde räcka att bara nu ha en i y-led. Vi kan välja plus neråt om vi vill. Det spelar ingen roll. Så den här ger nu att FB minus FA plus P som är riktad neråt är lika med 0. Så nu har vi våra jämviktsekvationer. Och vi ser att den här ger FA. FA blir P gånger det här D plus A genom 2. Och så blir det genom A. Och slår vi in det här på miniräknaren så får vi, fick jag 2,24 kilonewton. Så det är ganska stor kraft här i den här punkten A. Medan härifrån får vi då att, då får vi att FB lika med FA minus P. Och det verkar rimligt från den här bilden. Så vi ser att FB jobbar i samma riktning som P. Så FA kommer bli större. Men bägge krafterna är ganska mycket större än P. Den här blir 2,09 kilonewton. Och att det blev stort här hade alltså att göra med, man kan tänka på att det här är ganska liten sträcka jämfört med sträckan D. Hade de varit ungefär lika stora så hade det blivit jämförbar storlek. Men den här är en liten sträcka så det blir ganska stor kraft som de här verkar med. Och notera att allt det här gällde nu en kropp, blocknyckeln. Medan muttern kan man ju också frilägga och övertyga sig om att allting är okej. Okay, men det behövs inte för att lösa uppgiften. Och tänk gärna mer på de här horisontella krafterna.